Men han är oerhört kul att se. Han gör bara sin sjunde landskamp. Han är 1,75 lång. Han är fjärde draftad för Edmonton Oilers år 2007. Nu kan han ge Sverige ledningen i straffläggningen. Oj. Han tar en liten Siljans väg. Ja! Har ni sett? Det är bland det värsta jag har sett. Det där är ju nästan en klassiker. Ja, hade det inte varit den här matchen så är det en klassiker. Jag menar. Oj! Bland det kyligaste jag har sett någonsin. Titta! Alltså, jag minns en straffspark i VM i fotboll som en tjeck gjorde för massor av år sedan när han lobbade in den. Men det här vet du 17 om jag har sett ja, ishockey. Det är 10 gånger svårare att göra på en hockeyplan kan jag säga. Och det är ju... De slår mot olika mål, har du sett? Ja, det är olika förutsättningar. Jag bryr mig inte så mycket i det nu efter att jag har sett den här straffen. 1-0 för Sverige.